place wants to drown me. I'm losing myself. I have to fight it. 2010 släpptes det nästan kultförklarade Alan Wake, och nu 13 år senare har det hänt. Det är 2 torsdagar i en vecka, helvetet har frusit is, polerna har bytt plats och FZ har spelat Alan Wake 2. Tidsramen i Alan Wake följer vår egen. Originalet utspelades 2010 och uppföljaren äger rum 2023. Alan Wake har ensam tillbringat 13 år i det mardrömslika The Dark Place, och det märks. Han är desperat och psykiskt nedbruten, men har fortfarande inte gett upp sina försök att ta sig ut. Nykomlingen Saga Anderson är en FBI-agent som är betydligt mer behärskad och jordnära, och hon anländer till Bright Falls med sin kollega Alex Casey för att utreda några bestialiska ritualmord. Som av en händelse försvann alla mordoffren år 2010, omkring samma tid som Alan Wake. En slump? Såklart inte. Det är överhuvudtaget väldigt lite som är en slump i Alan Wake 2, och även om det kan dröja flera timmar innan det uppenbaras har nästan allt något bakomliggande. Spelet är minutiöst designat med nästan extrem detaljrikedom. Det visuella är ögongodis från början till slut. Och oavsett om man befinner sig i sömniga Bright Falls, den lömska skogen Cauldron Lake, kusliga Watery eller det förvridna New York City som The Dark Place antagit som skepnad, är det svårt att inte hänföras av hur snyggt allt är. Detta är en värld man vill utforska, och utforska bör man. Remedy har valt att frångå actionlirandet i första Alan Wake, och tvåan är lite mer en återhållsam survival horror-upplevelse. Med ett begränsat inventory och knapp ammunition utforskar man miljöer för att hitta verktyg som successivt låter en låsa upp nya områden. Utforskande belönas, och man får inte automatiskt tillgång till alla vapen, utan det är en belöning för allt letande. Remedy har försökt göra skjutandet mer spännande den här gången, men trots nya typer av vapen står det spelmekaniskt och stampar på samma ställe. Sikta på en fiende med ficklampan för att förinta mörkret och följa upp med en hagelskur. Det funkar, men är inte lika engagerande och minnesvärt som resten av upplevelsen. De andra nya spelmekanikerna, som Sagas detektivarbete, är också rätt enkelspåriga. Men det finns några undantag i form av lite mer utmanande pussel här och där, både i storyn och i utforskandet. Berättartekniskt är Alan Wake 2 helt fantastiskt och lockar flera gånger fram gåshuden. Det finns en fin balans mellan spel, film, läsning och musik, och gränserna suddas medvetet ut. Har man spelat tidigare Remedy-spel lär man känna igen Sam Lakes utpräglade stil och författarröst i manuset. Det är alldeles lagom cheesy, och även om det finns svagheter som en lite väl perfekt Saga Anderson och fiender utan personlighet, så är det ett kompetent hantverk. Dessutom lyfts berättandet av skådespelarensemblens helgjutna insatser. Tyvärr stör spelupplevelsen ibland av buggar. Det händer att karaktärerna fastnade i terrängen eller ramlade igenom kartan, och ibland blev dialogen osynkad och belysningen buggade ur. Spelet kraschade dessutom några gånger. Det är synd, och inte minst är det synd att spelmekaniken är så basal som den är. Alan Wake 2 är ett spel där den konstnärliga kreativiteten får stå i centrum, och där styrkorna till slut vinner över svagheterna. Om spelets gameplay bara hade varit starkare hade du fått toppbetyg och med sin påhittighet kunnat bli en odödlig klassiker. FZ ger Alan Wake 2 4 av 5 i betyg. Plus: atmosfären. Presentationen är toppklass. Manuset är väldigt Sam Lake på rätt sätt. Initiation 4. Minus: buggar. Spelmekanik är alltjämt en akilleshäl. Alan Wake 2 är trots nämnda brister en väldigt minnesvärd upplevelse, och med 2 redan utannonserade expansioner på G så kommer vi dessutom att få mer. Vi längtar redan. I'm trapped here. I write to escape. I've tried this many times, written countless stories, forgotten how many. I keep failing, but I must keep trying.